Varmt välkomna till kvällens avsnitt av 2022. Ett 2022 i ett 2021 som bara så här 21 dagar in på det nya året är mer tjusigt, omtumlande och busigt än vanligt. Vi har en ny president i det stora landet i väster och vi har en tidigare president som har slutat eller blivit bortvald och som inte längre är välkommen till det vita huset. Nej, han är inte välkommen till vita huset. Han är inte heller välkommen på Twitter som har stängt av honom permanent. Mm. Och det är ju den stora frågan nu. Är den här avstängningen av Donald Trump på Twitter ett hot mot demokratin? Så vad säger ni pojkar? Är avstängningen av Donald Trump på Twitter ett hot, eller början på slutet till och med, för yttrandefriheten? Är det så? Nej, inte just den grundlagsstadgade yttrandefriheten. Det är inte ett hot mot det. Nej, verkligen inte. Eftersom yttrandefriheten, det handlar ju om att vi ska se till att medborgare inte tystas av till exempel en stat. Så att de inte ska få uttrycka sina åsikter. Mm. Det här är något helt annat. Mm. Ja, precis. För det finns ju en del som tycker att man ska ha rätt att få bli publicerad vad man vill och hur man vill. Och att om en tidning säger nej eller ett bokförlag inte vill publicera en så kan man hänvisa till yttrandefriheten. Och det stämmer alltså inte. Den reglerar enbart ett skydd från statlig censur. Mm. Ja, och det där är en stor och vanlig missuppfattning. Man får ju säga i stort sett precis vad som helst och ge uttryck för vilka tankar och åsikter som helst så länge det man ger uttryck för inte utgör ett brott. Exakt. Och i det här fallet då så handlar det om att Facebook, Twitter och andra sociala plattformar har själva gjort bedömningen att i det här fallet då president Trump, avgående president Trump, har brutit mot deras regler. Så de har valt att stänga av. Och det har ju ingenting med yttrandefriheten i sig att göra. Nej, man måste komma ihåg att de här plattformarna, de är inte att likställa med ett offentligt torg dit vem som helst ska komma. De är privatägda, det är privata företag. Och självklart kan alltså Facebook och Twitter och tjofaderittan, de kan ju själva då avgöra och bestämma. Alltså det är deras rätt att göra det, vilka som får vara där eller inte. Men det stora problemet, och som faktiskt är en utmaning för hela vårt samhälle, det är ju att de här företagen, de är mer eller mindre i monopolställning. Och utifrån sett så ser det ju ut som ett offentligt torg. Men det är det inte. Det är ett privatägt torg. Precis. Så även om just avstängningen av Donald Trump från Facebook och Twitter inte är ett hot mot just yttrandefriheten i strikt juridisk mening, så betyder det inte att det inte kan vara ett problem för det, förutsättningarna för det öppna, fria, demokratiska samtalet. Så vi tänkte titta lite vidare på det. Alltså det faktum att det vi gör på nätet ligger i händerna på bara en handfull, litet antal techjättar, det är något som vi verkligen måste ta tag i. Ja, ja, det tåls ju påminnas om att Facebook äger ju inte bara Facebook utan äger också Instagram och WhatsApp. Vilket innebär att det är egentligen bara två stora företag, Twitter och Facebook, som äger och dominerar alla de stora sociala medierna. Mm. Och påverkar enormt mycket av vår och världens utveckling. Det här är verkligen det stora problemet, monopolställningen. Och att det är affärsmässiga idéer om vad som får synas och hur det får synas och att det styrs av algoritmer. Jag menar, det här är jätteproblemet. Och detta faktum att bröst på kvinnokodade kroppar, det censureras. Medan våldsbejakande extremistiska inlägg med förödande konsekvenser, inte minst i Indien och Myanmar och flera andra länder, det får ligga kvar med hänvisning till någon sorts yttrandefrihet. Ja, och yttrandefriheten har ju visserligen yttre gränser som exempelvis hets mot folkgrupp eller uppvigningen. Och där måste vi hitta mer effektiva medel för att beivra de brotten som begås på nätet. Verkligen. Alltså det borde vara en självklarhet att människor har samma skydd online som i den andra verkligheten. Ja, utanför. Och det är något som verkligen blev tydligt nu i samband med det som hände på Kapitolium. Ja, vi har väldigt mycket att göra och vi arbetar på för fullt. Ja, det är enorma utmaningar som vi står inför. När det gäller att utforma lagstiftningen på ett sånt sätt så att det som är olagligt här i den fysiska verkligheten även är olagligt
på nätet. Mm. Jajamän. Och det är så mycket som komplicerar det här. Om vi tar just det här som har hänt nu i USA. Om vi tänker oss teoretiskt att det har varit en användare som har suttit i till exempel Kanada eller Mexiko. Kanske publicerat något som teoretiskt skulle kunna vara på en server som står i Sverige. Men ändå rikta sig mot någonting som händer i USA. Vad är det då för lag man ska tillämpa? Ja, det där ringar in problematiken, komplexiteten i det vi försöker göra. För jag menar, om vi tar Sverige som exempel. Vi har bland de mest generösa yttrandefrihetslagar i världen. Vi ligger i topp med några andra länder. Men ska vi då, vi svenskar, få vara friare och säga mer på till exempel Facebook än andra? Och ska vi då acceptera att i Polen, där ska man censurera bilder på samkönade par. Därför att det finns en lag som förbjuder homosexuell propaganda i Polen. Hur ska vi få det här att vara internationellt, globalt? Mm, ja, jätteknepigt. Dessutom finns det andra frågor att beakta när det gäller hur vi balanserar det här gentemot integritetsfrågorna. Vi måste se till att polisen får mer möjligheter att stoppa brott på nätet, men samtidigt hur ser vi till att de inte får för mycket information? Mm. Exakt, det där tror jag är jättecentralt. Just den här avvägningen mellan den personliga integriteten, att vi faktiskt inte vill ha för mycket övervakning. Ja, vi vill absolut inte ha det. Nej, men i de här fallen så kommer man ändå behöva ha någon form av filter eller algoritmer som på något sätt övervakar. Mm. Det här kommer ta oerhört lång tid och mycket arbete, och vi har ju inte börjat idag utan vi har hållit på med det här i många år, och under våren nu så kommer vi börja ta beslut också under den lagstiftning som kallas för Digital Service Act. Exakt, och det kommer att hända mycket nu under 2020-talet, och även om det var Trump bokstavligen som fick bägaren att rinna över den här gången, så handlar det här absolut inte bara om Trump. Definitivt inte. Nej. Men det var allt för denna vecka och denna presidentmandatperiod i USA. Så vi kan ta tillfället att lyssna på hur det lät när vår producent Torgny slog en signal till Donald Trump. Mm, och glöm inte att prenumerera. Ha det bra. Hej. The White House. Hi, I would like to talk with the President Trump, please. One moment. White House comment line. May I take your brief comment for the president? Hi, is it possible to talk with the president? I have no way of transferring you, sir. This is strictly a line for comments on his policies. Oh, okay. Policies. Could I ask you a question, or is it just one-way communication? It's one way. Okay, then. If you want an answer to your question, then you need to write it, put it in writing, so that you can get an answer back. Okay, but I do have a comment. I do have. Go ahead. Quote, I'm deeply disappointed and sad that the US is leaving and withdrawing from the Paris Agreement. End of quote. All right, well, I've got that comment. You have a good day. When will the president see this? How does it work? This evening. This evening. Okay, thank you very much. Have a good day. Okay. Bye-bye. Bye-bye.